mera projekt. Ja, det här är ju från Telasågen. De impregnerar själva faktiskt. Och sen tycker jag det råkar vara väldigt fin färg på det där också. Så även där har de snacks. Men det var inte det. Nu ska vi göra något helt annat idag. Magna har tjatat i längre tid. Jag tycker ju det här är helt onödigt förstås. Eftersom det vi har är så fint från förr. Så det behövs inget nytt. Men ibland får man ju inte bestämma. Nästan aldrig, för att inte säga aldrig. Hur som helst, vi går lös på det. Ska vara fint väder några dagar. Så jag skulle egentligen, ja, vi kan hålla på med lite av varje. Magda är inte riktigt nöjd med utvalet. Nej, men kan vi byta plats? Det här blir värre än att hänga upp en tavla, kan jag säga. Och det är illa, det. Ja, den här ser ut som en vanlig planka. Den är inte ens ramsågad, den var klingsågad. Ja, så den var i alla fall trälig. Det kommer att gå 2 veckor innan hon har fått valt de bredor, som de säger i Stockholm, som hon ska ha. De var tråkiga. Vi ska gå upp och hitta några roliga bredor istället. Istället för den här, kanske. Men den skulle du ju ha. Ja, jag skulle den. Du har ju plockat bort de 2 andra, väl? Ja, eller? Ja, vi kanske ska byta plats och få den här lite högre upp då. Vilken av de roliga vill vi ha nu? Då har vi vänt dem lite också så att de blir ännu roligare. Kan du bara lägga av? Ja, det var det. Ja, vi tar ett par till. Nu har jag valt, så får ni välja hur ni vill. Den här främre sticker ner ett par centi. Ja, nu är ju det här okantat då, men ett par centi från det fetaste, om man säger så. Och så är det väl cirka 10 centi där uppe, som den går över den översta, om ni hänger med. 2 centi utanför där, 10 centi utanför där. Sen kan man givetvis göra hur fan man vill, om man vill ha det längre eller kortare, vad man vill. Så blev det! Hon har fått på sig sina Oslo-briller. Den här får inte vara längre upp än stolpen. Ja, men stolpen är skitlång just nu. Den ska ju kapas, kanske. Ja, nu förstår ni. Nu tänks det. Oj, oj, oj. Här är det viktiga beslut som ska tas. Det är alltså längden på den bak mot stolpen. Och det är ingen enkel sak. En perfekt.
Frida gjorde sig lustig och sa att det översta gångjärnet hänger lite snett. Så gej. Hon skojade till det lite en söndagskväll. Och nu har vi kommit till generalprovet. Generalprovet, du. Precis. Vad det sa. Då har varit det justering då. Då är vi igång med grind nummer 2. Vi har kommit till den svåraste fasen i hela bygget. Det är när Magda ska bestämma sig för vilken breda som ska ligga var. Det är ju ingen enkel sak. Eller som de skulle sagt i Danmark. Som Magda sa, hon ville ju ha några skojiga plankor och det fick hon nu. De här är ju jätteroliga. Det var en fråga som har stötts och blötts i långa tider nu vilka vi skulle ha. Men hon fick bestämt sig till slut. Det har väl gått en vecka nu ungefär från första klippet. Då ska alltså den här änden kapas efter sträcke där. Och den här änden smakfullt och omsorgsfullt vart efter sträcket där. Fantastiskt! Ett oumbärligt tips kan ju vara det. Om ni aldrig har byggt en grind förut, så börja med någonting som är rakt, om man säger så. Gärna fyrkantiga stolpar för exempel. Det är lättare än med runda. Eller en grind då som inte är okantat virke liksom, utan vanliga bredor som är raka. Det är 7435 gånger enklare ungefär. Cirka ungefär. Ja, måste ner och meta. Glöm det där, vet ni. Den där skråbrädan, den måste man ju ha höjden på liksom. Hur hög den ska vara. Annars blir det fasligt oväsen på Magda om den skulle råka komma längre ner eller något sånt där, va? Och det är ju så jävla långt att gå så att då, det orkar vi inte. Nej. Det gick dåligt. Kanske skulle lägga den i fri. Då går det nog bättre. Ja, jag menar så. Hänger ni med? Det är ju alltså den där jäveln där. Eller rättare sagt höjden på den där. Pärlan spinner som en katt. Där har vi den! Ja, nu har vi hållit på 15-16 timmar idag. Så att jag tror det räcker. Nu ska jag grilla en korv och sen är det väl Nanna Kudden som gäller så småningom. Arbetsdag imorgon. Tär hårt på lövena nu. Första september och grejer, så nu är det höst. Har varit höst en stund. Kolla här, vem som kommer här. Hej! Hejsan. Hon gillar att vara med. Så hon vill egentligen bara säga, lilla Alice här nu, att tack för att ni glodde. Och det kommer säkert en mera del på El Grindos. En del 2. Men när den kommer är jag inte riktigt säker på. Men förr eller senare blir det. Säg hej till publiken. Hej till publiken. Ses snart igen med någonting annat eller detsamma. Morgon! Ät inte på min tröja, är du snäll. Hallå. Så ja, tack.